Tjena Max, nu är man igen med ett nytt avsnitt av Edder. Så jag har kollat upp lite grann, jag kan inte komma ihåg allt för att wow, vad var det den är? Någonting grymt var den är. Men så vitt jag vet så jag får med det här igen. Holy Stone Axe. Om jag hugger trä med den här. Får jag två trä nu? Nej, det får jag inte. Jag får med mig någon svar. Ska du bara testa. Det kanske var någon annan. Någon annan yxa. Det kan inte vara mycket... vad heter de? Jag vet inte vad de heter. Sådana här saker som flyger och kastar sina ballonger. Jag vet att jag behöver den. Den som är där. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Granite. Där finns också. Så vi måste dit bort helt enkelt. Bästa skulle nog vart gå dit innan alla de spanar tillbaka. Man har chans att få saker av sån här Holy Stone, va? Kan vi ge någonting av Holy Stone? En ugn? Nope. Nailed block? Nope. Någonting annat? Nope, just det, den kunde jag ta bort. Och... jag behöver antagligen mer bara. Sånt här. Så jag bara kunna ta mig över helt enkelt. Jag vet inte varför jag gräver så här. Jag försöker inte göra det snyggt för mig. Vad var det som följde mitt... Wow! Embryo Shard hade jag redan från början. Jag tyckte det var den såg ut som en sån. Som flög på mig först. Jag tror det räcker till en brygga nu. En stack. Jag tror inte räcker över. Kanske måste jag göra så jag kan faktiskt komma upp här igen. Så. Det är så. Okej, jag har någorlunda mycket så här nu. Det var någon som undrade hur jag fick den här boken och jag har ingen aning. Jag fick den när jag väl kom in i portalen. Så jag antar att man får den så fort man kommer in här. Överhuvudtaget. Jag vill ha... Man kan ligga i den. Makes Holy Stone an Enchanter. Så jag vill göra en Enchanter. Men jag för mig jag behövde någonting för det. Ja, jag fick två sådana, okej. Därför jag har svärd. Jag vill göra en parachute. Men då måste jag måla till det, va? Då vill jag lite genomskinliga sånt. Jag kan ta det på vägen där kanske. Hur går jag lättast dit? Jag bygger en liten väg här. Som jag också måste bygga upp på. Okej, jag kan garantera att jag kommer dö åtminstone en gång. Här. Helt säker på det nästan. Var det den jag huggde med nu? Jag ville hugga med. Jag kan lägga bort den eftersom jag inte antar den kommer. Det finns ju där. Åh. Finns är precis här på kanten. Det måste jag ta. Där. Skojar med mig. Tack. Tack. Nu vill jag göra en enchanter. Frågan är hur man gör det. Är det typ... så kanske en sån i mitten. Indeed.
Do you believe in magic? No, I don't. Så gav jag en enchanter. Vad kan man göra med den? Vi kan grilla saker. Med vad? Sån här. Vad gick? Grilla en yxa. Hur länge kan jag grilla med den här och hur... Det verkar så jag kan grilla typ två saker kanske. Kanske bara en sak, jag vet inte. Ja, det är nog... Ja, den går slut där. Okej, vad händer med den här nu? Ingenting. Är den enchanted? Jo, och vi är tillbaka igen. Jag var tvungen att äta och datorn stängde av sig själv utan anledning. Och den här verkar ha buggat. Kan man... Vänta. Nej, holy stone. Det är inte som att grilla. Oh, den. Är det någonting bättre med min yxa nu då, eller vad? Kan jag kolla det i den här? Slow speed. Känns inte som det är någon skillnad. Min dator stängde av sig utan anledning också. Förut, så det är därför den liksom laddar upp lite saker just nu. Så att det är därför jag börjar lagga igen lite grann. Den, vad fan är det? En liten dinosaurie som flyger med sina fula vingar. Wow, nu kommer såna här saker igen. Men en wow! Helvete! En chante, kan man lägga den där? Kan man chanta någonting med en sån? Kan jag kolla den i den boken? Found in house of Masonic tools and enchanters. Jag kan göra en tool med den. Jag kan alltså göra en spade med den. Skulle jag kunna testa. Det var inte här. Senna shovel. Är en sån bra då? Så jag hört så ska det finnas saker som gör att man kan få dubbla varje sån här sätt. Men det här verkar inte vara den som... oavsett så behöver jag i alla fall komma över här. Oj, men det finns asmycket där uppe. Där är någonting. Det ser ut som guld eller topas eller... Vad det nu skulle kunna vara. Oavsett så vill jag upp dit. Oavsett så väntar de där på mig. Ah, snälla. Rara. Bygger en vägg runt mig medan jag är ute. Det hållet är nog ingen chans att de kommer. De är prickskyttar de här. Det här tror jag fick en boma. Bara att den har inte skjutit iväg mig. Drain här. Den här ser mäktig ut, den här sparen. Dit ska vi inte. Ska man högre upp kanske? Men jag såg den ganska långt ner för mig. Let's go slower. Där! Okej, okay. Vi behöver komma över. Rör upp här. Jävlar.
Bam. Bam. Jag gör ingenting om han träffar mig. Han träffar mig hela tiden. Inget bra. Kom igen med ett grip. Där, tack. Så. Jag ska inte ut här. Jag ska... typ i den här höjden tror jag den ligger. Tack, men jag vill inte ha någon sån här. Jag känner mig lite säkrare sen. Där är stenen. Jag behöver lite högre upp, va? Och under detta är det tomt. Hopp. Där är det tomt. Ambrosium torch. För är de här så bra att använda som torch? Eller kan man göra någonting med dem? Let's read about them. Made from scary sticks and ammunition can be placed in there. Okej, det är vanliga torches. Ba ba bu bu. Där ska jag upp ett till steg. Det där kunde blivit ett tråkigt nedlag. Nu på andra sidan, det vill säga att... står jag någonstans? Där! Men tar jag dem nu kommer de falla. Om inte jag hinner ta den innan. Är det här en brushium? Kan det vara det? Den ser likadan ut. Ja, men då blir det spara sen. Man kan ju skillnad på spara typ. Alla ganska onödigt att göra en spara överhuvudtaget. Ah, det är ett lager under. Tror jag. För de här över borde inte vara ett... där. Ah. Ja, det är jag brush, ja. Okej. Okay. Det är helt... värdelöst helt enkelt. Där är ett hål. Vi lämnar det där så länge. Eller ska jag ta det? Kanske lika bra. Men det är långt under. Och jag klarar inte av vad... står där. Jag vill dit. Wonderland. Ta det där. Jag vill lite med tools, sorry. Nu är det hit igen. Och jag vill också upp dit. Jag vet att det är... tempel som är... olika svårighetsgrader. Jag vet inte vad det var för svårighetsgrader uppe. Men... någon svårighetsgrad var det. Ambrosium går inte lägga här, va? Till någon typ... pickaxe? Ja, det verkar gå. Men vad enchantar den? Hur enchantar den någonting? För den verkar inte ha gjort någon skillnad på något tool sen. Känns som den bara retar mig lite grann. Kom igen. Händer någonting. Han är inte ens hela vägen. För de här är ojämna. Så bam. Ingenting hände. Hur kan man se ifall någonting har hänt ifall det nu har hänt? Kan jag grilla en pinne? Nej, jag kan inte grilla en pinne. Kan jag grilla en träsak? Den går snabbare. Kom igen, himla färdigt. En sak som är bra är att den stannar i sin process. Ifall man inte har tillräckligt många sådana här. Men det är onödigt, det kommer inte hända någonting. Vad kan jag göra? Det kanske är den ambrosium som gör den till en... till en holy. Men eftersom den var holy så kanske det gjorde någon skillnad. Oavsett så måste vi komma dit och vi måste skaffa molnfärgen. Det är inte någonting annat speciellt, men
Tack för den. Överlevde i alla fall det. Det är det här det är olycksroande händer. Jag började så här för att de inte ska kunna attackera mig så himla lätt bakifrån medan jag bygger framåt. Kanske så till mig. Det vill jag ha. Det ska jag ha. Du ska under mig få. Kan jag landa på detta? Kan man göra det, tror jag. Jag har mån rakt ovanför mig. Där vill jag. Going up. Vänta nu. Hur ska jag veta hur långt ner jag kommit? Då får jag upp en dörr där. Så att jag vet att jag har kommit ner så att jag inte gräver i sönder golvet sen. Så ser upp här. Cloud. Cold cloud. Book. Explain this. Founding cloud stops fall damage when landed on. Good shit, man. Ta det sådär. Så vitt jag vet så kan man göra parachutes av det också. Yes, cloud parachute. Kan man lägga den här? Nej. Nu bara har den där helt enkelt. Ska jag ta mer av detta kanske? Jobbigt att jag måste ligga den här hela spärren. Jag vet att jag inte tar typ alla varför jag är så för långt ifrån, men... De går att gå igenom. Ja, det var jag inte beredd på. Det stod stop falling damage when landed on. Om att jag ens kan landa på dem då. Det räcker nog. Så. Fortsätter. Dit vill jag. Där är lite unbrushing och så. Och där har vi någon ny sten. Let's go investigate. Det här börjar bli intressant nu. Det är ingen som skjuter på mig, det är bra. Vänta nu, är det... Nej, det är Holy Stone. Det är någonting annat. Vad kan det vara? I alla fall, behöver mer dirt. Om jag faller här så stoppar det falling damage, hoppas jag på. Alltså man kanske får falling damage eftersom man faller från det sen. Frågan är, ska jag gå in dit, hugga det och sen gå upp? Eller ska jag gå upp direkt? Jag tror jag går upp direkt. Jag har min fina lilla metod för att gå upp direkt. Och det har fungerat än så länge. Så jag tror inte att jag behöver den metoden dock. Det är nog inte någon som kommer skjuta på mig under här. Man säger så, det är inga fiender runt henne. Så jag tror vi skiter i den lilla säkerhetslinan där. Vad är det som är där borta?
Någonting dampar även där borta. Nu är vi under det här. Vi drar upp någonstans här. Ingen som skjuter på mig. Inget farligt samvete här. Nope. Då kör vi. Vad är det här? Glas! Ice stone. Vad kan ice stone vara bra för? Ska jag gå upp här kanske? Med tanke på att det är en ganska lång väg kvar. Och den här leder ju ändå upp. Ja, det leder ändå upp, men den leder ju ändå liksom till ytan så. Jag vet, det är dålig grad också upp, men Ambrosium, give me some torches. Ytan. Okej, okay, lite finare land här. Det är inte mycket att säga förutom det dock. Det är inte mycket nytt här. Där borta. Det är lite sånt över den här Senite eller vad de heter. Senite. Den ön är lite annorlunda. Den ser ut att ha annorlunda träd på sig. Men så långt jag ser här så ser det inte ut att vara mycket annorlunda. Jag vet att det finns Senite här nere. Hur man nu säger det. Här också. Från vart här? Jag kom upp där. Jag hittade det långt här borta någonstans här för mig. Där. Okej. Okay. Det är inga sådana monster här borta. Det är gött. Det här ska jag bygga så jag kan komma upp igen. Här är vi. Yeah. Give me. Men det var inte det jag tänkte på. Or was it? Yeah, it was. Okej. Jag har tre stycken. Jag kommer önska nu en pickaxe av det. Säkert ska jag gräva in mig lite grann. Där borta är de gärna. De kanske vakar över templet. Det kan vara riktigt sant faktiskt. För här finns mycket mer land också. Jag vill bygga en till workbench. För att jag slarvar bort min. Garn här vill jag bygga en pickaxe. Som jag inte ens har pinnar till. Så jag vill först bygga pinnar. Med logs. Jag kan lika två. Så, pickaxe. Låter grymt. Nu när jag har en sån pickaxe så ska jag kunna hugga mer. Senite. Och vågar man ta jumpet här? Tror du det? Där finns också. Direkt där. Vi tar och går över. Det har jag inte läst faktiskt vad is gör.
fountain hose and freezes water around it on place. Ja, det är bara en sån här vanlig block typ. Inget riktigt speciellt. Det känns som det tog längre tid att hugga mig. No! Va? Upp här. Ni ser nog ingenting, men det är ingen fara. För det enda jag gör är samma sak. Inte att jag ser någonting nu. Jag kanske ska sätta ut en fackla så jag faktiskt kan kolla om det finns någon mineral på vägen. Nope. Not good. Jag vill inte slösa facklor. De är så dyra att göra, känns det. Nu är vi snart uppe. Den här gräver ju fan igenom sand lika snabbt som en spade. Det var typ snabbare, känns det. Helvete vad snabbt gräver som du sa. Jävlar! Fan, det är ingen spar. Kan man använda till allting? Good to know. Kanske borde läsa någonting om den. Digs hole stone and other ores. Power increases with damage. Normal speed, many uses. Many uses, den är sweet. Oj, kastar jag ut den. Varför jag inte vill ha den? Nej. Jag ser. Kan jag hugga trä med den här? Helt sjukt. På något sätt känns det jävla gött att bara kunna göra allting med en sak. Ja, så är det. Jag letar. Nu sket jag min workbench igen, det borde jag inte gjort. Ja, jag tänker inte gå tillbaka dit bara för att hämta workbench. Hur gäller den ett enda trälogg till? What? But? What? What the fuck är det där? En jävla slimejävel. Dör de inte? Oh. Glowstone. Får man glowstone slimes? Huh. Okej, här är det mycket. Alltså ingenting speciellt. Där kan nog finnas lite granite. Eller sinite. Vad var det nu? Heter det? Too deep of a drop. Jävligt mycket moln. Jag skulle vilja gå in i ett tempel och döda boss, men någonting säger mig att jag är lite för oberedd för det. Så jag tänker hålla mig undan en liten stund till. Och I believe jag har spelat in för mycket. Men jag tänker helt enkelt bara fortsätta. Eller jag kommer fortsätta, men jag kommer ändå kutta här. Så hej då och vi ses nästa gång.